Ja, nu är det lite sight som går någon. Jävla tyska. Vad så film som japaner, bara film hela tiden. Man måste dokumentera. Här har vi lite factory outlet. Det här började, när det här byggdes, vad hette det? Ullared 2. Mm-hmm. Meningen var att det här skulle bli ett Ullared 2, som det skulle bli massor med folk som skulle komma hit och handla outlet billiga saker. Men det är ett gigantiskt varuhus alltså, de har allt här inne. Mm. Så nu heter det Karlsson, så det är en kedja då. Vi ska faktiskt ta lunchen uppe på Aboda Klint där vi har våra skidbacke. Lokala vaktmästaren. Det här är faktiskt jävligt fint här huset. Det är ett gammalt mejeri. Det var vi lite sugna på först. Men nu ligger fint vid forsen. Mm. Tyvärr har de före oss. Det här är en rondell som ingen anser vara en rondell. Så här ska man vara jävligt noga. För det är mycket stora tunga transporter. Precis. Och att han inte kör det vet jag inte varför. Så de fattar inte vad rondeller är precis. Ja, nu kommer in på. Ni, om ni tittar i träden här så ser ni att det är liksom såna här. Mm. Det är mistlar. Mm. Och Högsby är väldigt känt för just att det är otroligt mycket mistlar här. Det här verkar vara lite äldre. Ja, lite sån här äldre stil. Så hela det huset, de där två träden är fullsmockade av mistlar. Det är ju egentligen en parasit på träden, va? Men som sagt, det är något som är speciellt här. Här är tidningen. Ja, det var det här huset vi eventuellt funderade på och flyttade till det. Mm. Lite lokal. Här vi bor nedanför där bak. Va? Här är lite kul för här är en riktig gammal 40-tals bio som fortfarande finns kvar. Den där? Ja. Den är tufft. Och den är ju alltså från Greta Garbos tid. Alltså. Mm. Vad är det där i då? Det är en kall bio, den är tom nu och den kollade jag också på. Ja. Men tyvärr så är den, jag tyckte den var för dåligt skick. Det kommer det rivas eller? Nej, den är K-märkt. Va? Så att det är en göteborgare som har köpt den, som har teater. Mm. Så förhoppningen är väl att han ska komma igång och renovera upp den. Mm. Där kan jag se ett bra sammanhang. Du låg ju nära ert hus. Absolut, det är ju nära oss. Ja. Det här, nu fattar ni varför det heter Högsby det här. För att huvudgatan ligger på Kammernal här. Ja, Åsen. Det här är Högsby Street. Vad hade man för näring från början här? Ja, det var Högsby var ju, alltså förutom träindustrin såklart, som är gigantisk här. Det är ju skogarna som är, och träet. Skogsbruket. Här ser du ju skogsbrukets stora sponsor, Högsby Sparbank. De ligger ju här uppe och ståtar med sin. Men sen är det ju så att i Småland finns det mycket småföretagare också. Men Högsby är inte den bästa småföretagarkommunen. Det är den inte. Då är det Vetland och sådana här. Där det bara sprutade små, alltså mycket uppfinningar och trämöbler och jag vet inte. Ja. Men här är det väldigt fint. De har det som ger kommunen intäkter. Nej, det här är faktiskt Immigrationsverket och det är nybyggt. Så mm. Kommunen har ju får in lite intäkter på att vi har en statlig myndighet här just nu. Garbo. Här är Garbo-museet. Vad är det från Garbo? Det är ett Garbo-museum. Är hon härifrån eller varför? Hennes mamma är härifrån. Jaha, okej. Okay. Så det användes ju mycket. Så. Vad är det där i då? Här är ett museum med väldigt mycket. Det är massor med bilder och filmer och foton och historik och sånt om Garbos liv. Så att, det här är väl besökt. Mm. Garbo-museum. Mm. Här har vi kyrkan och vi ska faktiskt ta och åka den här vägen ner. Det är stor. Ja, den är ganska stor. Högsby är inte så stort. Det är ju den här huvudstaden. Sen är det ju bostadsområden runt sådär. Va? Men vi behöver inte åka runt hela vägen. Det här är ju liksom huvudgatan. Svenska Handelsbanken. Och sen kommer man ju på våra. Vi bor ju lite i det här, vad ska man säga. Det är ju Beverly Hills. Beverly Hills. Uthyres. Hollywood Beverly Hills. Solsidan. Ja, jo, men det är så sent. Ja, men
Allting, vi har två stora butiker, systembolag, postbank. Jag menar, när jag flyttade hit från Stockholm, jag saknade ju inte någonting. Nej. För allting ligger lika nära och allting finns. Det är bara det att man, hur ofta går man på bio? Mm. Man går kanske mer på restaurang, det gör man ju. Men... Det här måste vara gammal åbotten, eller? Det är därför kanske lite dyrt. Ja, det kan det vara. Det var ett himla snyggt hus. Det har ju inte Västervik att göra saker också, eller hur? Bio. Ja, vi kommer åt det hållet nu. Ja, just det. Här bor Timo.